Jag lite var så. Oh, du finns. Kan jag få det mellan? Den. Nej. Nej. Du får högst upp. Håll upp den. Ju sänka. Santa. Nej, men håll upp den. Håll den. Och sätt den här. Nästa nej. Nästa. Nära. Så. Nästan så. Nu är det. Jag ska göra det andra. Kan jag få den? Där är den.